15 sekunder. Det är dags att köra lopp 10 V75-6, dagens dubbel 1, V54, V3-1, lördagsloppet, strukna hästar 5, RK King och 15, Alba Dove. Det är klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då. V75s sjätte avdelning. Dagens dubbel 1 till ledningen. Nummer 2 Sil Kronos. Galopp för 1 Vegas Am. Ner i rygg på ledare nummer 3, Youngblood Pellini. Vi har nummer 2, Sil Kronos i klar ledning. Mitt i den första kurvan följd av 3, Youngblood Pellini. Galopp i starten var det även för 12, Going to Press. De närmar sig första 500, nummer 2, Sil Kronos i ledningen. Halvvarvet på kilometertiden 16,6. Bakom följer 3 Youngblood Pellini som trea, nummer 6 Tretawan Jet som fjärde. På innerspår 9 Secret Mission, där bakom finns också 8 Juan. Sedan följer 7 Powerful Teamer, följde sin rygg av 13 Balfour. Då tar nummer 8 Juan positionen först i andra spår en bit ner, ger andra utvändigt till nummer 7 Powerful Teamer, tredje utvändigt en bit ner i kön har 13 Balfour. Följde sin rygg av 14 Elof Palema. Där bakom har vi också 11 Sandsjöns Reveny i andra spår. Varvet gick på 16,8. På ledande nummer 2 Sil Kronos som nu har 1500 meter kvar till mål. Följs rygg av 3 Youngblood Pellini. Fortsatt framåt först i andra spår. Nummer 8 Juan. Andra utvändigt har 7 Powerful Teamer. Tredje invändigt 6 Tretra One Jet. Som trea i andra spår har vi nummer 13 Balfour. Ledande 2 Sil Kronos, Stefan Söderqvist närmar sig 1500 meters passeringen, har nu 1200 meter kvar. 8 Juan fortsatt framåt först i andra spår, 1500 meter på 17,4. Längre ner i kön avancerar nu först i tredje spår 11 Sandsjöns Reveny, får med sig nummer 10 Victor Kåsgård som tvåa i tredje spår. Samtidigt som ledande 2 Sil Kronos har drygt 800 meter kvar till mål. Drar på där framme följd av 3 Youngblood Pellini, 8 Juan i andra spår, galopp 7 Powerful Teamer. Nummer 6 Tetra One Jet finns som trea på innen, attack i tredje spår fortsatt från 11 Sandsjöns Reveny. Det har varit galopp där framme för nummer 2 Sil Kronos. Då är nummer 3 Youngblood Pellini som har tagit över med 8 Juan på utsidan. Via tredje spår fortsätter 11 Sandsjöns Reveny har med sig som tvåa i tredje spår. Nummer 10 Victor Kåsgård. Vi har dem mitt i slutsvängen. Det är drygt 300 meter kvar. Attack i fjärde spår nu från Flemming Jensen och 10 Victor Kåsgård som går fort där ute. Här kommer vi in för upplopp. Det är 4 hästar i bredd. Bäst fart har kanske längst ut nummer 10 Victor Kåsgård. 8 Juan tar emot där i andra spår. 8 Juan, 10 Victor Kåsgård. Det är 10 Victor Kåsgård med grepp här kort för mål för 8 Juan. 10 Victor Kåsgård.
Resultat lopp 10 V75-6, dagens dubbel 1, V54, V31, lördagsloppet. Här segrade nummer 10 Victory Kåsgård, Flemming Jensen. Tvåa blev nummer 8 Johan Örjan Kihlström, trea blev 14 Elof Palema, Roger Malmqvist. Ordningsföljd 10, 8, 14. Segrande Victory Kåsgård är uppfödd av Leif och Mårten Clemensen som också äger. Det är Flemming Jensen som tränar och kör. Välsar kretsen kring Victory Kåsgård. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen Vinnarcirkeln. Prisutdelare från Åby Travsällskap. Styrelse är Bert Ottosson. Varsågoda. Glada ägare i alla fall till Victory Kåsgård. Det är samma gäng som är bakom Slide So Easy som startar nästa lopp, så det kan verkligen bli en skön dubbel för dessa tre danska gentleman. Flemming Jensen som vanligt långt ute i banan, rätt så stilla sittande, så plockar han ner Örjan Kihlström och åtta chans sista biten. Och det är alltså nummer 10, Victory Kåsgård, som vinner det första loppet inom dagens dubbelspelet V75-6. Stops my bones from wondering just why am I, oh who am I, well some nights I wish that this all would end. Han som väg upp och vinna cirkeln efter seger med Victory Kåsgård. Flemming Jensen, Victory Kåsgård, gratulerar. Ja, tack. Vad känner du efter den här prestationen? Ja, men nu fick han ju en galopp, men det var ju egentligen V-värd plus. Fick ju en fin ryck. Plus? Det är inte ofta man hör att någon är glad över en galopp. Nej, men han var ju lite för ambitiös och ville ju försöka att köra ett rycklopp med honom. Och det accepterar han inte att bli för stressad och galoppera. Det är klart, da jeg så fik galop og kom fri af de andre og kom til sit som sidste hest, så slappede han mere over og fik jo en kanonfin ryg derefter. Så det var ingen stor minus i alle fald. Hvad tænkte du da, når du fik galop? For det verkar ju ofta för att kuskarna ger upp lopp, men att det är ju svårt att vinna V75 med galopp. Nej, det tycker jag inte man kan med så fin häst, och han var ju spillet mycket också. Jag tycker i alla fall att jag skulle spela den och köra ett varv, och så kommer man ju se hvordan det blev, men efter ett varv så kändes det ju otroligt fint, och som det blev loppet så har jag aldrig någon tanke på att ge upp. Känslan genom slutsvängen, hur var den? Ja, men det var nog bra, men det är klart Örjan sitter där framme med en kanonhäst. Det var ju svårt att tro att han skulle ta den också, men det gjorde han. Fjärde raka segern, en bit över 350 000 inkört. Vart tar det här vägen? Ja, men det är klart att det ser ju fint ut, och vi tror ju mycket på hästen också. Han har ju utvecklats i takt med han har startat på här, så det slutar inte här i alla fall. Gratulerar till detta. Ja, tack. Flemming Jensen vinner alltså med Victory Kåsgård, dagens dubbelavdelning 1 V75-6, och det är Clemensen, Leif och Mårten som äger hästen, och de här kan komma tillbaka då Slide So Easy startar om bara några minuter.